Shakespeare. Ja, jag vet vem som skrev. Kung Lear. Men här? Hur länge har ni hållit på? Ja, det har blivit något av en tradition. Kommer det någon publik då? Ja, det är mest folk här omkring. Men nog borde vi kunna få hit fler. Jag menar, jag skulle kunna intressera länstidningen och, ja, och lokal-tv och sånt. Nu berättar jag inte det här för dig för att jag ville att du skulle sälja föreställningen. Men det är inga problem. Jag gör det gärna. Ja, gör som du vill. Men det är mycket som måste lösas innan det blir någon föreställning. Det var Oscars projekt här. Jaha. Så det är ingen som håller i det? Tango? Det skulle jag vilja lära mig. Du är välkommen. Är det du som är lärare? Nej. Ragnar. Ingrid. Så då får jag dansa med dig om jag kommer? Ja, om du vill. Jag är för sig inte så bra på att dansa. Ja, men det är därför man går på kurs. Du kan väl räkna till 4 i alla fall? Ja. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4. Hej då. Jättebra. Och nu framåt. 2, 3. Och upp. Och. Men du, ta tag ordentligt runt mig så. Så bara tjocka. Och. Jättebra. Skitbra. Och så igen. Så. Det räcker nu. Vad håller du på med? Du tänkte bara dansa lite. Nej. Det här är min bror. Jaha. Han har just blivit övergiven av en annan kvinna. Så han är lite känslig. Som sagt, han är klar med det än. Hallå! Ett ögonblick bara. Jag kan hjälpa till med något. Hur vore det om du kände igen mig till att börja med? Solveig! Nej, det är inte sant! Gud, vad roligt! Kom du nyss, eller? Ja, visst. Jag tänkte, jag måste ju först se om du var här. Otroligt! Herregud, det är så länge sedan. Det måste ju vara... 12 år. Mer eller mindre. Är det verkligen 12 år? Hur länge stannar du? Ja, jag är ledig några veckor. Jag tänkte hälsa på moster. Men hur var det vi sa? Dö ung men tills dess. Äventyr min resa styr. Ständigt på drift, aldrig gift. Utan band från land till land. America, here we come! Men sitt ner dig. Jag hoppas på att du var kvar. Herregud ändå. Ja, jag överlevde och stannade som de flesta. Ja, tänk. På vägen hit var jag så rädd att jag inte skulle känna igen mig. Gör du det? Ja. Det är precis som det alltid har varit här. Ingenting har förändrats. Ja, det är bara som det ser ut. Ja. Jag har inte massor. Han höll på att börja dansa med henne. Här, precis utanför. Och vad hade hänt då? Hade de åkt fast för förargelseväckande beteende? Det går ju inte att skilja på hans ålder. Jag höll aldrig på sådär när jag var ung. Du har ju aldrig varit ung. Jag förstår inte. Det verkar som om att ni inte vet vad ni vill.
Allt bara händer. Vi? Du får gärna säga han om Ragnar. Ja, samma sak med dig och den där kåkfararen. Jag blir en bit grevé också. Ja, Niklas. Ni bara kastar in i saker som ni inte har en aning om hur de ska sluta. Du borde prova det någon gång. Leva. Är Gun inne? Köket, tror jag. Jag vill provsmaka den här först. Hej. Lunch. Ja, hela kostcirkeln representeras, ja. Jo, det är ju snart dags för Kung Lear-föreställningen. Lear? Tror inte att jag vet det. Och jag tänkte hålla er i år. Föra traditionen vidare, om du inte har något emot det, vill säga. Det går bra. Bra. Och det tror jag Oskar tycker också. Men jag ska fråga honom. Fint. Gör det. Ja, då så, då ska jag väl ja, fixa lite. Hej. Du hade ingen rätt att lägga dig i. Jag är din bror och jag är orolig för dig. Dina problem med kvinnor börjar gå för långt. Hur kan de göra det? Jag har inga problem. Jag förstår att det är svårt, men att hoppa på varenda kvinna som kommer i din närhet, vad löser det? Jag pratar med henne om dans. Hon vill lära mig dansa tango. Först cirkus. Men nu tango. Vad blir det här näst? Vadå? Märker du inte själv vad du håller på med? Du startar nya saker hela tiden. Tror du att du blir lyckligare för det? Jag är lycklig. Ragnar. Riktig kärlek som du kände för den här cirkustjejen. Vanja. Det kan du inte bara föra över på någon annan. Det gör jag inte. Riktig kärlek kämpar man för. Man ger inte upp bara och hoppar på något som är lättare. Du lyssnar ju inte. Se på mig. Jag kunde enkelt fått någon annan. Men jag ville ha Talvi. Så jag kämpade för henne. Det lönar sig. Nu ska du inte göra de här tallerna också. Jo. Ops. Så. Kom och visa den sen. Mm. Vad söt hon är, Camilla. Va? Hon är verkligen lik dig. Hon är absolut det finaste jag har. Har du barn? Mm. Två pojkar. De bor med sina pappor. Jag är skild två gånger. Jaha. Ja, så blir det när man låter passionerna styra. Ja, det har blivit lite gråt emellanåt också. Vem är Camillas pappa? Är det någon jag känner? Johnny. Är det sant? Är ni fortfarande tillsammans? Ja. Men det är ju underbart. Herregud, det är som om jag aldrig hade varit borta. Va? Vi har blivit lite äldre, men annars har tiden liksom stått stilla. Jag har tänkt höra av mig så många gånger, men ja, du vet hur det blir. Nej, det blir inte alltid så som man tänker det. Nej, det borde väl du veta om någon. Driver du det här helt själv? Mm. Ja, det är inget 9-5 jobb precis och sen jag familjen på det så. Mm. Ja, det kan inte bli mycket tid över. Nej. Till passionerna. Vad sysslar du med? Du sa att du har varit ledig ett tag, eller? Mm. Mm. Ja, det är lite svårt att förklara. Det, man kan väl säga att det är lite administrativt. Mm. Sekreterare eller? Ja, inte riktigt. Mer som avdelningschef i så fall. Jaha. Mm. Var då? På FN. I New York. New York? Ja. Fast jag har varit placerad i Sydostasien nu ett tag. Ja, men jag ska inte klaga. Jag har ju själv valt det här. Man får ju se mycket och så. Fast ibland lockar det här livet. Mm. Tänk att bara stanna där man har vuxit upp och där man känner allt och alla. Svär mig fri från. Johnny! Mm. Hej! Känner du inte igen mig? Det är jag, Solveig. Ja, visst, Solveig. Hej. Hej. Välkommen. Tack. Ja, du har förändrats. Ja, allt har förändrats utom ni. Jag sa just till Talvia, vad roligt att ni fortfarande håller ihop. Men vi har varit skilda en längre tid. Faktiskt. Jo, sen efter premiärdatumet så skriver du utsålt.
Ja, jo, det är utomhus, men det är ju inte Woodstock direkt. Två spalt varje dag. Bra. Hej. Det där borde få hit lästidningen. Ska du inte se föreställningen först? Nä, det är grejen i sig som är något. Att man spelar Shakespeare här uppe, hur det blir inte så viktigt. Tycker kanske inte de från tidningen. Man sågar aldrig en amatörföreställning. Är du med själv förresten? Ska spela Edmund. Vem är det? Vet inte det. Du ska rekursera. Nä, repetitionen är inte förrän ikväll. Gott om lästid. Du, Talvi förresten. Cordelia. Kungens goda dotter. Hon är bäst av oss. Min sant. Jag tror att jag ska ta en liten runda och prata lite med mina skådespelare. Du klarar det, va? Vilken av de här är det? Vänta, vänta, ska jag hjälpa dig? Ja, alltså, det är en främling i stan. Det är Solveig, min gamla barndomsvän. Hej. Hej. Alexander, jag. Solveig. Jag är i radiostationen. Ja. Ja, jag tänkte bara tala om att jag ska regissera Kung Lear i år. Vad ska det vara bra för? Vi har aldrig haft någon regissör. Har en nu. Kung Lear? Nej, men det måste jag se. Är du med också, Talvi? Ja, huvudroll. Ja, det är klart. Du hade ju såna teaterdrömmar. Hade du? Ja, hon var riktigt bra. Talvi är fortfarande bra. Hon brukar spela upp små scener för oss. Saker som hon sett på tv och så. Ja, det var jättekul. Ja, jag trodde du skulle åka till Hollywood sen och bli filmstjärna. Jag ska åka till månen också. Jag var så ung. Min sann. Teaterdrömma. Kung Lear. Ja, du kommer bli lysande. Ja, jag ska inte vara med i år. Tyvärr. Är det så här? Ställ dig där så länge. Bara ställ ner. Hur går det för dig, Alexander? Jo, det här blir nog lärorikt. Jo, jag tänkte att jag skulle göra en annan roll. Lite mindre. Jag vill inte spela kungen. Det kan du inte säga nu. Var ska jag hitta en ny kung nu? Jag har redan ordnat med en ersättare. Ja, jag tycker nog du är lite för ung för att spela kung Lear. Har du något bättre förslag? Men varför ska du inte vara med nu då? Jag ska vara med. Visst, jag vill bara få ett annat perspektiv på saker och ting. Ja, ja. Okej. Det får gå. Du har inte ändrat dig? Nej. Synd, jag hade sett fram emot att se dig spela. Allt behöver inte vara så som det alltid har varit. Och Beata kommer bli en jättefin Cordelia. Okej, då sätter vi igång. Repetitionerna kan börja. Plats på scen. De repeterar Lear just nu. Jag sa att det gick bra. Det gjorde det väl? Nej, jag är inte med. Ingenting blir detsamma utan dig. Ingenting är roligt, ingenting är glatt, ingenting är vackert. Ingenting är någonting. Jag saknar dig. Jag kan fortfarande inte fatta att jag aldrig mer får se dig. Aldrig mer får röra vid dig. Oskar. Oskar, var det du? Varför ska jag offras? Varför ska min rätt berövas mig för att jag kom 12-14 månvarv efter min bror? Ragnar, tala lite högre. Är jag bastard? Och simpel, varför? Jag är väl lika välskapt, lika manlig och lika präglad av min far som min äldre bror. Bra. Bara för att jag är yngre betyder inte det att jag inte vet någonting. Jag behöver en beskyddare som ska tala om för mig hur allt ska vara. Men vad står det där någonstans? För jag ser och lever livet som det är. Och hänger inte kvar i dröm om lyckan. Helt oförmögen att släppa taget. Håll käften, sa jag! Lugna ner dig! Du håller också käft! Jävlar.
Okej, okay, då repeterar vi, ja, nästa scen till exempel. Varför berättade du för Solveig att vi har varit skilda? Därför att det är sant. Men måste hon veta det? Nu är ju allt som du ska igen. Vem som helst kan tydligen få jobb på FN för tiden. Vad menar du? Solveig. Hon var ju en fullständig nolla som ung. Kommer du inte ihåg? Nej. Det kan inte allt för höga anställningskrav. Nej, det är klart hon har kanske gått sängvägen. Får du väl ge dig? Med Sydostasien. Jag tycker hon verkar ganska trevlig. Det krävs ju inte så mycket för att imponera på dig. Vad menar du med det? Precis vad jag säger. Det blir ju barnsligt förtjust bara någon har varit utanför bakvattnet. Skäms du för mig? Var det därför du var tvungen att berätta för henne att vi var skilda? Du skäms för mig. Va? Talar vi? Hej. Jag tog en kvällspromenad och såg att det lyste. Jag var just på väg att lägga mig. En annan gång kanske. Krans av kvickrot, nässlor, odört. Vad är det? Vad är odört? Det är en blomma. Fortsätt nu. Gökblomster, syra, malört, åkersenap. Det är värdelösa ogräs som... Ett ogräs var det? Ja, men fortsätt nu. Men kan vi få lite tystnad här? Vi försöker faktiskt repetera. Är det åskan där? Ja, och det låter fantastiskt. Men det är faktiskt ingen åska i den här scenen. Fortsätt nu. Kan mänsklig visdom ge honom vettet åter? Den som kan göra det får allt jag äger. Lotta, ja? Jag måste åka och hämta tårtorna till premiären. Så du får köra ut varorna. Ja. Det kanske finns något annat som ni kan öva under tiden. Okej. Okay. Vi tar samma scen en gång till. Jag läser Cordelias repliker. Ja, Johnny kan inte repetera nu heller. Va? Varför inte du? Jag tänkte du kunde skjutsa mig till tangokursen. Glöm det. Men hur ska du komma dit? Du ska inte dit. Det räcker med att du gör det till åtlöje här hemma. Du, min glädje, är du... Ja, men du har alla här. Ja. Och du, min glädje, hur mycket älskar du mig? Nå, svara. Jag kan inget säga. Av ingenting blir ingenting.
Jag svarar nu. Jag älskar dig som plikten bjuder mig varken mer eller mindre. Kom igen. Det kan kosta dig din lycka. Du gav mig livet, du har fostrat mig, jag ärar dig, men jag kan inte svära dig all min kärlek. Kom det från hjärtat? Ja. Kom från hjärtat. Ja. Okej. Ja. Då ska sanningen bli din hemgift. Jag svär mig fri från alla faders plikter. Allt släktskap, alla blodsband. Främmande ska du förbli för mig och för mitt hjärta. Försvinn. Försvinn för alltid. Bra, Johnny. Bra! Här tänkte jag att Beata försvinner ut här och... Nej, hon måste ju stanna kvar. Ja, vi får lösa det sen, men vi fortsätter. Luta mig i så fall. Okej! Nästa år kan vi sätta upp 10 små negerpojkar istället. Jag hade ju tur i alla fall att jag inte var på mappen. Du, jag är okej. Gå och fixa mopeden, det gör inget. Du behöver inte vara orolig. Du kan vända här. Men jag måste faktiskt tillbaka. Vart är du på väg? Varför har du Johnnys bil förresten? Stulit den. Skojar du? Klok. Och vackra prinsessa, jag har kommit från fjärran länder för att fria från din vackra hand. Vad säger du? Ja, jag vet inte. Vad har du för släkt? Ja, jag kommer från... Alexander, jag får vara med och spela. Ja, visst får du det. Nej, det får du inte. Men jag vill! Men du får inte. Du är för liten. Men det är ju bara några föreställningar. Du vet ju själv hur du var i den här åldern. Just därför. Nej. Varför gjorde du aldrig något av dina teaterdrömmar? För att det var det de var. Drömmar. Ja, men de kunde kanske ha blivit verklighet. Ja, men så blev det inte. Man gör sina val. Ja, men ibland så kanske man borde stanna upp och tänka, aha, det var så här det blev. Och önska att man hade valt annorlunda. Alexanders berömda återvändsgränd. Ja, men nu kanske vi fattar bättre vad jag menar. Nej. Varför ska jag göra det? Ja, bara en känsla jag fick. Att du inte är riktigt nöjd. Då fick du helt fel känsla. Fick jag. Tjena! Är du här? Va? Tyckte jag såg din bil på väg mot stan. Vad fan? Jävla Ragnar! Lugna ner nu. Kom, jag kör. Nej. Ja, men jag kan få låna bilen. Absolut inte, kommer inte på fråga. Ta det lugnt nu, han kommer tillbaka. Här så har du din kostym. Ja. Men det var mitt liv. Jag fattar inte än. Jag vill bort från det här. Så nu rymmer vi. Ska på tangokurs. Kom igen! Det är du och jag, mot resten av världen. Bakvattnets vilda ungdom.
bakvattnets förlorade generation. Ibland lämnar Ragnar och Beata dödskade gänget i bakvattnet. Går på gatorna som vanliga människor. Den stannar. Stanna själv då. Förklara för honom. Beata! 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 Och jag körde alltså inte för fort. Nej, det tror jag inte. Ja, då förstår jag fan inte varför ni stannar med. Ja, men det är ju min bil och mina rävar. Allt är ju i sin ordning. Rostigt. Vad har du i dunkarna då? Det där. Det är... Vatt? Ja, till rävarna. De blir ju törstiga av att resa. Ah, kom igen nu, du vet vad det är. Gör du? Jag tycker inte om när de är instängda. De såg ledsna ut. Vem fan är du då? Ni är inte poliser. Det här ska ni få fan för. Försök inte smita din jävel. Din lilla jävel. Fara runt på vägarna och driva med våren. Fan, ta dig. Släpp honom! Aj! Pjäsen kommer att bli bra till sist. Det blir den alltid. Säkert. Det blir inte riktigt som jag tänkt mig bara. Nej. Det blir inte alltid så. Hämtar du tillbaka termosen sen? Vad har du Solveig idag då? Hon är och hälsar på sin moster. Ja, det är länge sedan hon var hemma. Det var inte bara kul att träffa henne igen va? Nej. Det är aldrig roligt att bli påmind om sina misslyckanden. Vadå för misslyckande? Att du inte blev skådespelerska. Varenda unge drömmer ju om det. Du har ju så mycket annat. Johnny och café. Det är allt jag har. Jag har ägnat mitt liv åt. Det funkar ju mellan dig och Johnny igen. Fiket går ju bra. Jag menar, det har ju faktiskt inte varit förgäves. Inte. Du glömmer Camilla. Henne kunde jag haft någon annanstans. Med någon annan. Finns det någon polis här? Ja, det gör det. Hallå. Tänk en jävla maskeradpolis till. Jag menar riktig polis. Ja, ja, det är jag som är polis. Vad är det, vad är det som har hänt? Två idioter i en slutbil. Stoppa mig och släpp ut djur. För tusentals kronor. Och sen hotar de med min gevär. Är en polisbil? Mörk kille. Uppehöll mig medan den lille tjejen släppt ut djuren. Och sen jag blev förbannad så hotar de mig med gevär. En ung tjej. Just det, fullständigt rubbad. Okej, tack så du ha. Johnny, jag har hittat
Beatas moped påkörd. Jag är orolig att det har hänt något. Ja, det kommer du att göra i vilket fall. Hoppa in där. Flytta på dig. Flytta på dig. Hoppa in där ordentligt. Men akta tårten. Vad är det som har hänt? Beatas moped har blivit påkörd. Jag är orolig att det har hänt något. Hon tog det hårt när Niklas åkte. Det är väl ingen anledning att hota folk med gevär? Hon hade kanske behövt någon. En bra advokat. Det är vad hon behöver. Men Ragnar var också med om det här. Ragnar lånade polisbilen. Det hade jag kunnat blunda för. Men vapenhot? Blundar inte du lite väl mycket när det gäller Ragnar? Vad menar du med det? Han är inte 8 år längre, Johnny. Det är konstigt att han inte gjort revolt tidigare. Skitsnack. Han är vuxen. Jag vet att han är vuxen. Jag begär bara att han ska uppföra sig som en sådan också. Fattar inte du hur mycket jag tycker om det? Jo. Hur tror du det känns då att få reda på vad du håller på med? Jag gör allt för dig. Alltid. Jag vet det. Och ändå snor du min bil och släpper ut djur för 1000 kronor. Det var faktiskt jag som släppte ut rävarna. Jag vet precis vad du har gjort. Resande av livsfarligt vapen betyder fängelse. Men jag försvarade mig bara. Varför gjorde du det? Varför gör du något så in i helvete dum? Sa du själv. Du gör allt för mig, även det som jag inte vill att du ska göra. Ja, men det förklarar väl inte varför du snor min bil? Men det är ju ingenting nu. Det är väl bättre att ni pratar om det här när ni kommer hem. Du bestämmer över mig hela tiden. Lägger det i. Jag är inte som du. Ja, det ska gudarna veta. Men jag vill inte vara det heller. Men du lyssnar ju inte. Jag lyssnar inte. Och då bestämmer du dig för någon jävla brottsturné. Hur gammal är du egentligen? Jag visste att du gjorde underliga saker, men det här... Jag dansade bara. Du får lita på mig. Jag ska tala om en sak för dig. Efter det här så kommer inte jag lita en sekund på dig. Vinnare och förlorare. Ett gäng rävar firar säkert ikväll i något gryt någonstans. Försäkringsbolaget och en frusen tant i pälstankar är kanske inte lika glada. Hur det är med Beata vet jag däremot inte. Men jag vet att vi allihop är förlorare. Om du bestämmer dig för att inte komma tillbaka. Inte bara för att Kung Lear-föreställningen skulle halta ordentligt. Utan för att du, liksom alla andra här, är viktig. En del av en större helhet. Så du förstår att vi saknar dig. Kung Lear, ja. Premiär ikväll. Ja, Oscars pjäs, Oscars projekt. Ett av hans sätt att se till att vi höll ihop i bakvattnet. Nu är han borta. Men känslan av samhörighet hoppas jag finns kvar och förstärks i och med ikväll. Det här är för Beata. För pjäsen, för rävarna, för alla, men framförallt för Oskar.
Varför, Oskar? Varför är allting för sent? Kan inte du prata lite med Beata? Peta ut ögonen med den här. Titta upp. Varför hotar du Beata med fängelse? Jag blir förbannad. Hon kommer tillbaka. Hon vet ju att jag gillar henne. Jag svär mig fri. Du hade kört mig till kursen så har inget av det här hänt. Jag fattar mina beslut och står för dem. Det du gör får faktiskt du ta ansvar för. Okej? Okay? Försök komma ihåg det annars också. Är jag verkligen en sån pest? Du måste titta upp. Men är jag det? Jag står för min... Klart. Jag svär mig fri. Han bar en krans av kvickrot, nässlor, ordört, gökblomster, syra, malurt. Det värdelösa ogräs som man finner bland nyttig säd. Kan mänsklig visdom ge honom vettet åter? Den som kan göra det får allt jag äger. Alldeles strax, det är bara någon sekund. Hur blir det nu, regissör? Alldeles strax igång. Bestäm dig! Men det är med du. Vad står det här? Snälla, ni pratar. Ja, det blir tystare. Det blir svårt utan en kodering. Vi kanske ska ställa in. Ja, men det är ju jättebra. Ställ in bara. Gå ut ja, men, och gå ut och tala om det för dem bara. Kan ni vara lite tysta nu? Men det ligger. Nej, vi spelar som vi har tänkt. För Oskars skull hade han velat. Jag läser Cornelias repliker helt enkelt. Det behövs inte. Ja, om du absolut vill. Tala inte om vad du har. Ge inte skvallrare svar. Ge inte lån åt en var. Rid mer än du går. Tro är alla som spår. Spar vinsten du får. Hur står det till med honom? Han sover än, er snod. Ni goda makter. Läk den djupa sprickan i hans torterade själ. Och stäm till samklang strängarna som skorrar hos den gode man som blivit förrödd. Älskade. Läkedom. Lägg kraft på mina läppar. Så att kyssen botar de stora skador som vållats denna vördnadsvärde man. Se på mig. Välsigna mig. Lägg handen på mitt huvud. Det är jag, Cordelia. Du blev kränkt utan själ. Jag är tillbaka vid din sida för att hjälpa dig tillfriskna. Om du vill ha mig där. Vet du att jag vill? Det har jag alltid velat. Inget skulle glädja mig mer, ska det vara. Då så. Behagar ni gå in med mig? Och stanna. Ja. Det vet du. Lägg inte till, nu blir det jättekonstigt i slutet. Thank you.
förbereder med dig. Jag försöker skriva till Gun. Men jag vet inte. Hon litar på mig och jag... Jag vet inte. Jag är inte rädd för Johnny. Jag måste iväg ett tag bara. Jag kan inte tänka på vad jag vill och vad jag ska göra när jag är mitt i alltihopa hela tiden. Bli inte borta för länge bara. Du förstår väl? Allting går bara vidare som om ingenting hade hänt. Jag kan inte ens bo i samma rum som Niklas och jag hade. Folk köper 2 liter mjölk. Mitt liv går inte vidare. Det har stannat. Det kommer igång igen, ska du se. Jag vet. Då kommer jag tillbaka. De saknar dig redan. Jag kanske inte behöver skriva till Gun. Allting måste ha stannat för henne också när du dog. Hon förstår kanske varför jag är tvungen att försvinna ett tag.